Lucias Bleed For It videopremiär på PSL onsdagen den 10 juni. Smoke Weed Eat Pussy, så lät första spåret ut från Angie, eller Angelina Den som hon också heter. Nu är denna stjärna från Nynäshamn tillbaka med spöklik electro country och andra finfina spår på albumet Not Pushing Daisies som hon har gjort tillsammans med musikmakaren Harrison First. Yet again, all alone at the train station. Fucking sick of myself and my fuck passion. Jag heter Angie och jag började göra musik för att jag blev kontaktad av en kille som ville börja göra musik med mig. Vi gjorde en låt som blev ganska kontroversiell. I smoke weed, eat pussy every day, and every day is kind of the same. Där bara tog det fart. Well, the way me and Angie met initially was by Instagram. We've never talked before in our lives, but I followed her and I was like, you know, what do I have to lose? Let me just see if she will come. And ironically enough, she messaged me back and said she'll be at the studio. And yeah, that was our first session we did together, and we created Bam Bam the first day. Jag och Harrison håller ju på med ett album nu. Många av mina låtar handlar ofta om kärlek. Sen så sjunger jag väldigt mycket om vad jag har gått igenom med missbruk och trasiga relationer. Att orka ta sig vidare, att inte orka ta sig vidare. Allt möjligt som handlar om liv och död. Att bara orka, att inte orka, att bara... Ja, allting som livet handlar om egentligen. Fucking sick of myself and my fucked passions. Den här krisen är ju sjukt jobbig. Det har påverkat mitt skapande lite med tanke på att jag kanske inte alltid har orken när jag har läst någonting i tidningarna. Eller man blir ledsen över någonting. Man känner sig orolig konstant och då kan man inte få den här kreativa processen att flöda lika lätt. Men det får ju vara så länge det behövs. Ja, just nu är det väl bara att försöka ta sig igenom den här krisen, lyssna på musiken, göra mer musik och hoppas på bättre tider. I'm gonna be the biggest artist in the world. That's a fact. And I'm gonna be doing that with Angie. But I mean, seriously, I don't know if I'm gonna be the biggest artist, but I think the future is more so I just want to make more songs that I could impact other people, just reaching people through like powerful messages. Nästa vecka får vi höra vad Harrison First också har hittat på i musiken. 2 år har det gått sedan